Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Lancôme. Och den här har varit väldigt mycket frågor om i år. Och det gör att jag undrar om... Men för helvete. Det gör att jag undrar om... Men sluta. Om de har ändrat någonting. Eftersom ni är så himla nyfikna. I do not know. Men oavsett så har de ändrat förpackningen en hel del från tidigare år. Ska man göra något med den här? Jaha. Oj! Oj, så cute! Nej! Kolla vad gullig! Jag hade inte sett det här innan. Kolla vad sött. Alltså verkligen jättegullig. Men Lancôme i alla fall. Deras adventskalender ska vi öppna idag. Och Lancôme brukar i regel ha en av de bättre typ så här lyxhusen eller lite finare hudvårdsmärkena. Ni vet, Dior, Chanel, alla sån här typer av... märken, tycker jag att Lancôme brukar ha en av de bättre adventskalendrarna. Det har varierat lite grann. Oj då, nu rev jag ner en annan kalender. Men det har liksom varierat lite genom åren. Jag har givetvis köpt den här själv. Gud förbjude att företagen som jag har gett gratis videor till i flera år skulle få för sig att skicka mig en kalender. Eller hur? Gud förbjude. Hur som helst så jag är inte bitter. Hur som helst så har jag köpt den här själv. Jag länkar givetvis Lancoms adventskalender här nere för i beskrivningen. Det gör jag alltid med alla kalendrar. Så om ni är sugna på att köpa en adventskalender på min rekommendation, glöm snälla inte bort att gå via en reklamlänk. Det betyder mycket för mig. Men nu hörni, så hoppar vi in och öppnar Lancoms adventskalender. Jag heter Margareta. Vid den här tiden på året så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Och jag ser alltid fram emot nästa adventskalender. Och idag faller då på Lancôme. Jag ser att första luckan är här. Så låt oss öppna första luckan i adventskalendern ifrån Lancôme. Glöm inte bort att prenumerera hörni. Oj vad de här är svåra. Åh. Knussla ur. I första luckan så är det, ja vad är det? Åh, en miniparfym av La Vie est Belle Perfume. Och det här är ingen mindre än 10 ml, med andra ord större än vad vi brukar få i Lancôme adventskalendrar. Jag älskar ju i och för sig, någonting som de här olika lyxhusen gör bra är att du brukar få parfymerna, de ser ut som de alltid har gjort, men de är i liksom miniatyr och det här är då typ en mer en rollerball eller vad man ska säga. Med det sagt så kan jag kanske leva med det. Den här luktar jättegott. I like. Lucka nummer två är här. I lucka nummer två så har vi hudvård. Och vi har en ganska bra storlek. Det här är Lancôme's Hydrasen Gel Cream. Som är en moisturizing och soothing gel cream. Och jag tror inte att jag har testat den här. Men jag har testat en hel del ifrån Lancôme's hudvård generellt. Och det här är då bara ytterligare ett påfund. Och det här är 15 ml, vilket är jävligt bra. Om storleken är så här bra som parfymen och den här, då är det riktigt nice. En del företag är ju extremt snåla som ni vet. Och en del företag är som det ska vara tycker jag. Att man ska hinna testa saker. Och jag tror att man kommer hinna testa de mesta av sakerna man får i sin Lancôme-kalender. Vi drar, jag gillar att det är som en liten flört man drar i så här. Här har vi mer kräm. I den här så har vi, kan jag vända den eller? Ja då. I den här så har vi deras Renergy. Deras peptidkräm är ju det här och det är också deras anti-age-kräm. Även den här är i 15 ml. Vilket jag tycker är mer än generöst i en adventskalender som sagt. Och den här är inte bara trevlig anti-age-mässigt utan den är också otroligt fin under make-up. Och jag själv som är torr älskar att använda den här serien. Jag tycker att den är supertrevlig. Och jag gillar väldigt, jag dras ofta till anti-age-serierna av den enkla anledningen att... av den enkla anledningen att de är väldigt återfuktande och plumpande. Nej, nu slängde jag min pincett, eller min spatel. Åh, den här drog man ut. Ni ser inte, kolla här. Här drar man ut. Och i den här så har jag fått en full storlek mascara. Jag tror att det är ändringar på den här kalendern. Det är därför vi tycker om den i år. Vi har fått Lancôme Hypnos. Och jag har sagt det förut och jag säger det igen. Lancôme gör de bästa överdrivet mascaror i den här prisklassen. Om du tar spektrat från, vi säger från 250 till 500 kronor. Om det är ett så här mid-range, high-end pris för mascara så gör Lancôme överdrivet bäst mascaror. Och Hypnos är jättetrevlig. Min favorit är Doll Eyes eller...
fan heter den då? Jag vet, spelar ingen roll. Jag älskar i alla fall mascaran från Lancôme. Väldigt bra. Nej, vi öppnade inte nummer 4. Förlåt. I lucka nummer 4. Jag sket i 4 direkt för. Hoppa till nästa. I den här såg jag det. Åh, det är en parfym. Det är deras. Jag kommer aldrig ihåg vad den här heter. Den här heter. Oj jävlar. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg vad den här heter. Men det här är det jag menar med att parfymen i stor storlek ser ju ut så här. Fast nu har vi fått den i miniatyr. Så det här är deras lilla parfym. Och 5 öppnade vi då. Och 6 är ju här över. Och där är det också en som man drar ut. Så gulligt. Åh. Och där har vi fått ett bebisläppstift. Det här är deras Absolut Rouge Drama Matte. I 196. Och det är en klassisk röd. Jättesöt storlek på ett rött läppstift tycker jag. Jag vet inte, jag känner inte jättemånga som går igenom ett rött läppstift på en daglig basis liksom. Det här har varit jättebra tycker jag. 2 bra storlekar på krämer. 2 parfymer. Fullsträckt mascara. Läppstift. Lucka nummer 7 har vi ett till. Mini lipstick. Och där har vi fått Lancôme's Cream i 274. Åh, det här är en sån här härlig rost-orange-rödig ton. Som är så smickrande på så många människor. Jag älskar den här typen av ton. Jag hade en sån här typen av ton på mina läppar innan jag pratade bort det. Gullig. Älskar som sagt att de ser ut som riktiga läppstift. Eller fullstorlek läppstift, bara i minis här liksom. Very exciting about it. Lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så har vi en Tonic Douche du Jour. Det är i alla fall deras softening hydrating toner with rose water. Och jag förstår verkligen varför många tycker om Lancôme's toners. Men tyvärr så har de lite för mycket parfym i sig för att de ska kunna passa min hud över någon längre tid. Den som är den ljusrosa förpackningen, vi kanske ser den här, vi får se. Den är trevlig, men den här är tyvärr lite för hård för mig. Var det 8? Mm. 9 är den här borta. Jajamän. Det är också dra ut. Där har vi en mini mascara. I lucka nummer 9 då. 9. Och där har vi fått deras Hypnose Drama. Det här är en av de bästa mascarorna ifrån Lancôme. Den här är riktigt riktigt bra. För den är verkligen dramatic. Which I like. Hej. 9 vad det. 10 har vi här borta. Zing. Där har vi deras en ytterligare mascara. Mascaror vill de i alla fall ge oss i år. Det här är deras Idol. Och det är ju, eller Lash Idol. Och det här är en av deras senaste mascaror. Den här är också jättetrevlig. Som sagt, jag tycker om alla tror jag. Lancôme's mascaror nästan. Vissa är enormt bra men alla är bra. Och den här vet jag är otroligt älskad. Jag gillar verkligen silikon. Jag ska visa faktiskt. Jag gillar verkligen silikonborsten på den här. Den är otroligt unik. Och härlig. Får jättefina separerade fransar. Like. Boop, boop, boop. Vad var det då? 11? 10? Nej, 11 har vi här. Så i nummer 11 så är det, ifrån deras Absolut-serie så har vi fått deras Brightening och Revitalizing Toning Lotion. Och det är ju inte dumt alls faktiskt. Spännande, inte heller testat. Så det var roligt, tycker jag. Stor skillnad från tidigare år, eller? Tycker vi inte det? I 11 så har vi en kajalpenna. Det är en svart klassisk kajalpenna liksom i träform som du borstar fram. Jag har inget att säga, det är väl en trevlig grej liksom. Lucka nummer 13 har vi här borta. Och där har vi ytterligare en lotion eller jävlar, nej. Det här är Comforting Makeup Remover Milk med honey och sweet almond oil. Passar perfekt för den torra huden. Och då gissar jag att den här som sagt, man kan massera in det liksom för att få bort smink och sånt. Spännande, jag gillar också storlekarna verkligen på de här. Det är 50 ml. 13. 14. I 14 så har vi Genifique. Det är ju deras bästsäljande serum. Advanced Genifique är ju typ Lancôme's variant av Estée Lauder's Advanced Night Repair. Som är min, den är nice. Och de här är ju otroligt populära och bra. Alla älskar dem. Jag tror att det är Lancôme, en sån här produkt från Lancôme. Du vet, det bara flyger av hyllorna. Av den anledningen att folk har använt det sedan tidernas begynnelse. That's so nice. Öppnade vi nummer 7? Ja, det gjorde vi. Jag blev rädd av de här. Som man kan, som man slider tillbaka in. Den där har vi öppnat allihopa. Öppnade vi 14 eller? Det var 14 vi öppnade nu, eller?
Nej. Vad fan är det? 14 då? Jo, 14. 15. Den har vi också fått ifrån deras Absolut-serie. Och det är deras Revitalizing Eye Cream. That's nice. Som sagt, jag gillar de här tant-linesen. De är perfekta för min torra hud. Och det är 5 milliliter. 16. Här har vi den som jag tycker om. Det här är Tonic Comfort. Och det här är då den som är för sensitive och dry skin. Rehydrating Comforting Toner. Den här är jättebra. Den här tycker jag om enormt mycket. Sitter fint på huden, återfuktar fint, sitter fint under smink, ger fin lyster. Älskar. Riktigt bra. Det var den jag pratade om tidigare. 17 hade vi över, ja. I lucka nummer 17 så har vi Jennifique Je. Det är i alla fall deras Youth Activating och Light Infusing Eye Cream. I Jennifique-serien då. Oh, den luktar riktigt starkt alltså. Kemikalier verkligen. Antagligen inte så mycket tillsatt doft dock. 18 är en lucka. Ut. Bara utlucka. Oh, vi har fått en palett ifrån Lancôme. Wow, det har vi inte fått tidigare år. Det här är Hypnose Palette i French Nude. Det här har vi inte fått tidigare. Kolla. En fullstorlek ögonskuggspalett ifrån Lancôme. Jättefin brun nyans också, jag måste titta igen. Kolla. Wow. 4 matta, 1 skimmer. Okej. Wow, det har vi inte fått ifrån Lancôme tidigare. Det makes me very happy. Faktiskt. Lucka nummer 19 då. Vad gör man sig där? Där har vi body lotionen då i La Vie Estbelle. I parfymen alltså. Det här är då deras parfymerade body lotion. That's fine. 19. 20. I 20 så gömmer det sig. Oj, vi har fått deras guld fancy pants cream. Men gud, kom igen. We got you. Det här är deras Absolut soft cream. Och något då var jag förvirrad varför vi fick 2 stycken. Men vi fick soft och den andra varianten av den här. Och det här är som sagt deras typ mest lux kräm som de har. Anti-age, alla de där fancy pants grejerna som vi nämnde tidigare. 20. Gud, vi kan inte ha några kvar. Öppnade vi 20 kanske? Ja, det gjorde vi nog. 21 då. I 21 så har vi Idol. Alltså, Idol, heter den här Idol kanske? För sådana fall så är det ju body lotionen till den då i så fall. Scented body cream. Min kamera blev överhettad så jag var tvungen att sitta här snällt i 5 minuter och hålla upp kameran mot min fläkt. Jag tror att den sista vi öppnade var 20 från Idol. Och jag är lite osäker på om den här parfymen verkligen heter det. Men det känns ju rimligt att de här kommer ihop. För att de här kommer ihop. Dock så hade jag hellre önskat mini fler miniatyrparfymer än Scented Body Lotion. Men personlig preferens, gissar jag. Man kan inte få allting. Jag är fortfarande väldigt glad över att jag har fått ögonskuggspaletten. Jag satt och tänkte på det nu och verkligen bara, shit, jag tror inte vi har fått så här många liksom stora produkter ifrån Lancôme någon gång. Jag vet inte vad vi var på. Var vi på 21 eller? Men varför känns det som att vi hoppade över 20? Men jag ser verkligen inte 20 någonstans. Jag vet inte vad den var. Det här var 20. Då hoppade vi inte över något. Då är det dags för lucka nummer 22. Och i lucka nummer 22 så har vi fått Idol. Det här är ju Idol för fan. Ibland hörni så står det. Jag tänkte väl det. Den här heter typ såhär Tressy, bly bly, jag vet inte. Men det här är ju såklart Idol parfymen. Och den här gillar jag verkligen. En av mina absoluta favoritparfymer i år. Punkt. Jag gjorde en medlemsvideo. Ni vet att jag har medlemsvideo här på min YouTube-kanal. Där man betalar en summa för att man ska få bonuscontent utav mig. Som är bara gjort till mina medlemmar. Och förra månadens medlemsvideo var en parfymvideo. Och då pratade jag om mina favoritparfymer hittills i år. Och det är inte nödvändigtvis sådana parfymer som har släppts i år. Utan som är hos mig för första gången i år. Och då är det Idol. Den här alltså i nektar. Den är fantastisk på alla sätt och vis. Så om ni springer på den någon gång, dofta på den. Idolen är också jättegod. Men Idol nektar är... Yeesh! Den är superbra. Vi var på 22. Då är det 23 här nere då. Det är ett läppstift i fullstorlek tror jag. Och
limiterad förpackning, frågetecken. Oj, vad fin. Det här är deras French Cashmere Intimat 299 i full storlek. Och den är en så fantastiskt vacker färg. Också den här, du vet, lite rostigare, varma röda, inte den här klarröda. Och vi har fått den i full storlek, limiterad förpackning tror jag. För jag tror inte att Lancôme har den här förpackningen på sina läppstift, utan de är den här färgen på svart. Jävlar, så söt ser ni. Wow. Och sen ska vi då se vad som finns i lucka nummer 24. Personligen så tycker jag alltid att det bästa ska vara i lucka nummer 24. Och i det här fallet så borde det ha varit ögonskuggspaletten. Men vi får se vad som gömmer sig här i lilla 24an. Och i 24an så gömmer sig... Nej. What? Vi har fått en fullstorlek Advanced Jenny Fick Youth Activating Concentrate. Vi pratade om den här ju. Vi fick ju en liten innan och vi har fått fullstorleken. Det fick vi förra året också, va? Eller? Men wow! De slog ju verkligen på den stora trumman här i slutet. Tre fullstorlekar. Vi har också fått fullstorlek mascara i den här. Tre miniparfymer. Två läppstift. Tre minimaskaror. Alla krämerna är i jättebra storlek. Alla lotions är i jättebra storlek. Roliga, enkla och bra produkter att testa. Det här är lätt den finaste och bästa adventskalendern som jag tycker Lancôme har släppt hittills. Det här är en fantastiskt fin kalender. Och jag är faktiskt otroligt imponerad. Vill man ha en riktig lyxig kalender eller vill ge någon till... För Lancôme är ju lite för den äldre generationen, oavsett hur mycket vi vill att det ska vara något annorlunda. Och det här är verkligen en kalender som jag hade köpt till min mamma eller min mormor eller min moster eller du vet så. Fantastiskt fin kalender. Jag har verkligen ingenting att gnälla på. Jag tycker att det är en rolig mix med bra produkter. Och även om den kostar väldigt mycket pengar så är ju som sagt Lancôme ett utmärke. Så jag tycker att de har gjort ett bra jobb med korten som de har blivit delade med. Jag vill såklart jättegärna höra era tankar nere i mitt kommentarsfält. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du gillar adventskalendrar, skönhet eller bara mig. Jag både resevloggar, vloggar vanligt, delar med mig om mitt liv och min hund och min kar. Utöver den tiden som jag pratar om smink, skönhet och adventskalendrar. Tack för att du kikade, så syns vi förhoppningsvis igen i min nästa video. Om du nu då trycker på prenumerationsknappen. Vi hörs då!